här är vårt motto. Trygg och trodd, jag styr mitt liv själv. Det är dit vi vill att våra rehabiliteringstagare ska komma. Och vi tror att trygg och trodd är en väldigt viktig del. To be safe and trusted is very important to start a good care. Och vi är ungefär, vi är sex team, ungefär 60-70 anställda, varav ungefär 50 professionals. Och vi möter 1500 patienter per år och gör ungefär 100 000 konsultationer, så det är en ganska stor verksamhet. Vi har tre stycken huvudområden. Smärta, utmattning, en diagnos som faktiskt inte finns i Amerika. Så det är en svensk diagnos, vad vi kallar utmattningssyndrom. Can be translated to exhaustion or mild depression. Också ME/CFS, kroniskt trötthetssyndrom som det ofta kallas för. Om man ska ta och titta på hur många det är som lider av de här sjukdomarna, då kan man samla dem på Sergels torg mitt i Stockholm. Och det här är ungefär 10 000 personer. Då behöver man samlas 34 gånger för att möta alla patienter med långvariga smärttillstånd i Stockholms län. Man behöver, här skulle kunna vara alla ME-patienter, för de är ungefär 10 000. Men de skulle aldrig ta sig till Sergels torg. 40% av befolkningen har långvarig smärta och 17% behöver specialistvård. Så det är ett, vi pratar här om att det är en liten grupp, för vi pratar om de som har skador som inte godkänns och som hamnar i rättstvister och så vidare. Men gruppen är kolossal stor. Och några saker har man gemensamt. Smärta, huvudvärk är väldigt vanliga gemensamma syndrom. Och en rad störningar i det autonoma nervsystemet är i många av de här diagnosgrupperna. Orolig mage, hjärtklappning, svettning, temperaturvariationer. Trauma och stress är väldigt vanligt i bakgrunden. Psykiska följdverkningar är vanligt. Och neurologiska störningar är väldigt vanligt. För alla grupper av patienter vi möter. Och vi sysslar mycket med uppföljning. Vi har anslutna till NRS som ett nationellt system för registrering och kvalitetsuppföljning av rehabilitering. Och vi har legat väldigt bra till där, men det har också visat sig att vi har de mest komplexa patienterna av alla 31 rehabenheterna i Sverige. När det gäller sjukskrivningstid och annat. Ja, vi tror på en ny vård i en ny värld. Några av våra kännetecken är att vi sätter kroppen i fokus. Vi är inte en klinik för huvudsak KBT och psykologiska metoder och acceptance. Vi är en klinik för där kroppen är i fokus. Vi tror mycket på fysiologiska förklaringar och fysiologiska förändringar. Och vi tror, vi inte bara tror, här är det en bergfast övertygelse om att CNS-plasticitet, inte bara hjärnan, utan CNS-plasticitet är väldigt viktig för att komma till rätta. Vi är väldigt intresserade av autonoma nervsystemet. Och vi är väldigt intresserade av patient cooperation. I was the angry doctor in television series in Sweden, where I met 6 patients for an hour and followed them through their horrible travel around the care system and helped them. And it was not hard to help them, because it was very obvious what they needed. They needed a correct diagnosis, they needed to meet a person who trusted them and could give a good explanation. For example, Boo shifted the life of one of these patients just by having a short examination and establishing he has a neurological deficit that has only been examined by muscular biopsies through the years. No MRI, no neurological examination. Och vi tror på vård i tid och med respekt. Och vi har de mest komplicerade patienterna. De är sjukskrivna länge och de har många andra diagnoser och en fjärdedel av våra patienter är utlandsfödda och de söker mer vård än andra patienter i rehabvärlden och de är mest deprimerade och mest ångestfyllda och de har mycket låg livskvalitet. Det gäller alla våra grupper. Här är vi friska. Healthy person has a life quality of 90%. Patienter med diabetes ligger på 80%. 80%. A newly diagnosed breast cancer within a female, of course females. there are some others, okay. Mostly females.
they have around 50%, and our patient has around 20% in life quality, measured as with the EQ5D. And our results are good. This is depression, and here you can see all the 33 different rehab clinics in Sweden, Ängelholm, Örebro och så vidare. Och här ser vi våra resultat, att 56% blir faktiskt mycket bättre i depression. Och det är likadant att vi ligger där ute på flyen när det gäller smärta också. Att ungefär hälften anger en förbättring i smärta, och bara 8% går åt andra hållet. Och det här är vår gubbe, vår sammanfattning av vad vi håller på med. Och då säger vi att det är två ben. Det ena benet är kunskap. Lär dig om nervsystemets funktion och förmåga. Vår inspiratör är professor Mosley i Adelaide. Han berättar how to explain pain. Förstå sambandet, förstå fysiologin. Det andra är neurosomatics, neurosomatiskt synsätt. Vi arbetar väldigt neurologiskt med hänsyn till hjärnans och CNS plasticitet tillsammans med patienterna. Träning, det gäller inte ME-patienterna. De ska ha pacing istället, men det handlar om alltså att man kommer upp i en daglig dos av 20-30 minuter för hjärnans skull. Och integrativa metoder. Nu har vetenskapen kommit ifatt de 2000 år gamla metoderna med meditation, mindfulness, yoga. Och det här tillsammans skapar trygg, att patienten är trodd och trygg. Och det är väldigt viktigt att man har den approachen, för annars så faller allt ihop. Och till slut så kan de styra sitt liv själva, vilket är målet med all rehabilitering. Inte att de ska vara beroende av vården. Och det står sig, these are results after one year. And as you can see, som ni ser här, det är bara psykiskt välbefinnande som man tittar på. Så står sig resultaten att 60% är förbättrade också efter ett år. One year later. Some words on ME. This is the god of Morpheus. The sömnens gud. The god of sleepiness. Vad är myalgisk encefalopati? Jo, det är en mycket svår sjukdom med extremt låg livskvalitet. Ungefär 10 000 patienter i Stockholm med ett stort mörkertal. Large dog figure. How many have this extreme tiredness? De lever normalt, det leder normalt till att man får sämre arbetsförmåga. Och PEM, post-exertional malaise. Man kanske ser ganska normalt ut när man kommer till oss och det funkar bra. Nästa dag man ringer till dem ett videosamtal så är de som helt utslagna. Kan inte ta sig upp ur sängen. Den specifika orsaken är okänt neuroimmunologisk störning, och det är inte en psykiatrisk diagnos. Vår psykiater har träffat massor, och han kommer inte heller till någon annan slutsats. Och där utreder och behandlar vi. Och vi tror att det är ett somatiskt och neurologiskt syndrom. Och vi gör en ganska omsorgsfull utredning, lab, där vi fokuserar på inflammation och immunologi, MRI, både på hjärnan och nacken, PEM, test 2 dagar i följd, dag 1, en dag 2, 48 timmar. Det betyder att man går 6 minuter på ett gångband, och så ser man går lika långt dag 2. Typiskt för uttröttningspatienter är att de går kortare dag 2. Typiskt för oss vanliga människor att det går längre dag 2, för vi har lärt oss hur man gör. Tilltest när man tittar på hur pulsen reagerar. Termografi för att se om det är inflammationer. PSP som är en psykofysisk stressprofil för att se autonoma nervsystemets funktion. QST som är kvantitativ sensory testing, eller att vi mäter smärttrösklar för tryck och annat. Och vi har en apparat för att mäta sömnregistrering i hemmet. Och Gabriella, Bo och jag har just konstruerat ett protokoll som redan är desolut, vad heter det? Det ska redan ändras. Ja. I eftermiddag ska det ändras och innehålla ännu mer, men det är ungefär 200 variabler som vi följer upp. Och vår huvudhypotes är att ME är en neuroimmunologisk störning. Vi säger inte skada. I den mening att vi tror mera på att detta är en reaktion och någonting som man kanske kan komma åt. Det är inte vi hittar faktiskt en del patienter som blir friska. Så att det är inte så att det är en
sjukdom med mycket dålig prognos. Det är en sjukdom med dålig prognos, men inte mycket dålig prognos. Att den psykologiska komponenten är sekundär och att det ofta finns en infektionssjukdom i historien som kan vara en av de sjukdomsutlösande faktorerna, att det är vanligt med trauma och att det är särskilt autonoma nervsystemet som drabbas. Och nu pratar man i världen över om difficult diagnosis to difficult diagnosed diseases eller MAPS. MAPS. Multi, är det någon som kommer ihåg vad MAPS betyder? Medically unexplained syndromes. Ja. Mm. Det vill säga en utbredd av olika symptom. Till exempel hjärndimma som ett exempel. Samtidigt med att man har nedsatt känsel i fötterna. Alltså en rad symptom. Och vi har nu sett under våra 150 första patienter första året att det var ganska få patienter som har en pågående infektion. Där vi har tecken på en pågående infektion. Det var få patienter som har laboratoriemässigt avvikande resultat. Vi har hittat några med diabetes, vi har hittat några med tyroidea-rubbningar och vi har faktiskt hittat någon patient med svåra tumörliknande tillstånd, Addison och autoimmuna sjukdomar som Sjögren och så vidare. Men det har very many patients with earlier physical trauma. And we have an extraordinary dominance of patients with hypermobility. Så vi har lite grann att fundera på. Är det här, precis som Gunilla inledde med sin första bild i morse, en del av ett helt syndromkomplex med störningar i det neurologiska systemet och i autonoma nervsystemet? Så jag avslutar med en kommentar från en av våra deltagare. Äntligen upptäckte jag att jag inte var på slaskhögen. I was not a waste. Thank you. Tack Björn och tack för presentationen, att vi får vara här på Björns egenhändighetskap.